Välkommen till Gurkas garage. Idag hade jag tänkt att vi skulle ta spännarstiden på min moppe. Och sen så ska vi ta och köra lite med den. Ställskruv med som man lossar med insektsnyckel. Så får man ut och då kan man ställa den fram och tillbaka. Så det kör vi. Jag bara säger. Då har vi lossat den här bulten och som ni ser så är ju kedjan väldigt slak. Så nu ska vi fixa. Då har vi spänt kedjan och smörjt den även så att den går riktigt jävla bra. Så vi ska sätta åka en sväng.